Tjena hejsan! Mitt mål är att lägga ut en film i veckan i alla fall. Så det tänkte jag fortsätta med. Den här filmen här, den kommer bara som ett litet tillägg. Och varför då? Jo, för att det råkar vara så här att i natt så fick jag 500 prenumeranter faktiskt. Yeah! Och det var ju jävligt skoj. Så Erik Lundin, tack till dig som var nummer 500. Det var jävligt skoj faktiskt. Han kommenterade också på en av mina snöskoterfilmer, så jag antar att killen tycker det är grymt med skoter. Och vem gör väl inte det? Så det kommer en del skoterfilmer i vinter räknar med, så ja, lite olika slag. Nu vet inte jag om han gillar muskelbilar eller inte, men det är ju en del av det också, men det blir mer till sommar. Jag har ju en The Punisher som jag håller på och jobbar på, så bara för att fira in mina 500 prenumeranter här nu så lägger vi in ett litet klipp med en liten, ja, så ni får höra hur smaskigt ljudet kan vara på en trimmad Big Block helt enkelt. The Punisher! Så, tusen tack till alla er som prenumererar, så får vi hoppas det blir fler, så får vi hitta... Ja, tusen tack till er så, som prenumererar, så får vi hitta, där blåste den jävla kameran ner, alltså jag har liksom ingen stativ, det är ju ett litet problem, så jag får väl köpa ett eller investera i det någon dag när jag får tid. Robin önskar sig ett klipp ifrån Punisher, så det, då får han ju höra ett litet gasljud i alla fall, så får han väl, ja vi får se om det blir något mer i löpet av hösten, men annars så är det ju våren och sommaren som gäller i vart fall. Yes, peace out! Thank you.